välkomna till sista videon i serien där vi besöker de största nationalparkerna i Sri Lanka. Idag ska vi till Vilpattu som är den största nationalparken i hela Sri Lanka. Häng med till slutet för då kommer vi göra en review av de tre nationalparkerna som vi har besökt. Jala, Uddevallava och Vilpattu. Så häng med! Alltså planerat då att min främ från byn i Sverige skulle hit för att vi har ju skadat oss nu och hon är undersköterska. Det är perfekt. Mm. Alltså jag tror att det här kommer bli den bästa dagen i mitt liv. Vi har try to big five animal, leopard, sloth bear, elephant, wild buffalo and crocodile. Actually landed big five. We have a lot of birds, animals and reptiles, especially birds because now we start in the migrant bird season. Yeah, we have time. Lite roliga ut, de är så här rundade. Mm, det är näst minsta. Men cute! Åtta miljoner. Jag har fått det bästa på föran någonsin. Jag stack inte alla livet. Eller bara. Yes. Vi väntar på leoparden för att se om den kommer nära på det. Den är med. There you go. Thank you. En tosta morgon liksom. Oj, det var väldigt snålt med filmning. Ja. Very little egg. Ja. Nej, det var ju ingenting. Nej, jag säger. Det jag vet. Nu har vi ju ätit här lite då, va? Men det här är ju i alla fall det vi fick. Vi fick två bananer och så fick vi några bröd ihop. Ja, mackor. Då. Äggmackor. Det var nog snålaste äggmackor jag har varit med om. Frukosten var gratis och är från hotellet vi bodde på och ja, vi rekommenderar inte hotellet eller mackorna. It's a baby. Det är en bebis. Det är en bandvaran. Den är inte så stor. Okej, Lina. Hur känns det? Det känns bra. Vi väntar på leoparder igen. Leopardungar. Två stycken. Men vi får se om de dyker upp. De kanske är väl lite för skygga. Vad är ditt bästa safari-tips? Ta med en kamera. Och boka med rätt förare. Absolut. Se till att ha kissat. Kissa innan. Drick inte för mycket te eller kaffe heller. För att då blir man lätt kissig på vägen också. För det finns ingen toalett förrän vid lunch. Every tourist I will recommend to full day safari. Reason is half day safari little bit
shorter. Full day safari is very long, morning to evening, because we have a time for find and track the animals. Fulldagars safari skiljer inte så mycket pris heller från halvdagars safari. För det dyraste med safarin är inträdet till själva parken. Så tar man en fulldag får man betala lite mer till chauffören för bränsle och ja, hyra av att han är med också såklart och kör runt. Men att den stora kostnaden är alltid själva inträdet. Framförallt när man är flera. För förarens kostnad delas ju upp på personerna som åker. Oh my god, där inne finns det leopard. Helt magisk, den är så fin. Alltså, ja, åk hit. Det är allt jag säger. Helst med de här två. Tre. Tre? Vi är tre. Kan man tänka? Wow, det speglar sig så fint. Det är så fint. It's laying down. What does it do? Was it sunbed? De är så söta. Men kolla, den spelar död. Den är skitrolig. Gud vad söta ser det ut. Åh, vad fluffig de är. Vad udda den är. Alldeles söta så. Vad tyckte vi om lunchen då? Ja, lunchen var asgod och lagom stark för Bliss också. Så det var rätt viktigt för oss nu. Även om det inte var så stark, väldigt gott, mycket, mycket smak. Och väldigt mysig rastplats. Yes, så nu påbörjar vi vårt eftermiddagspass. Ja, eller nej, snart. Nu ska vi gå och ta bilder på aporna. Nej, apan är i bilen. Doesn't he have a female? Normally, when females are heat in season, they are join their group. Not every day living with a female. Mm-hmm. Okay.
Thank you so much. Ja, så då har vi hur mycket folk det är. Och sen hur fin miljön är. Vilka djurarter man kan se på de olika ställena. Och sen även hur bra vi tyckte att maten man fick och guiderna var. Mängd folk. Då hade vi Vilpatte upp på toppen där. För att det var inte så många djupare. Det var jätteskönt för att man kunde komma mycket närmare djuren. Utan att de liksom blev ivägskrämda. Ja. Och sen sist längst ner kommer Jala. För det var så sjukt mycket folk där. Mm. Och det var ju ett kryssningsfartyg som lade till. Så att det var ännu mer än vanligtvis. Och då hamnade ju då Uddevalla i mitten. För att ja, det var folk där, men inte så mycket som på Jala, för där var det galet. Ja, så vi går vidare till miljön och då hamnar ju Vilpatte på toppen igen. Ja, för det är så sjukt fin miljö där. Alla de träden och den skogen är så otroligt fin. Och längst ner på miljön så kommer Uddevalla, va? Ja, för det var inte lika fint där överlag. Ja, Jala hade ändå rätt mycket som gick för sig bra miljömässigt. För de hade väldigt mycket fina liksom, stenar, det låg vid havet. Mm. Och liksom, ja, ganska fint, men det var inte riktigt lika fint som Vilpatte. Nej. För det var verkligen så här magiskt. Så vi går vidare till chansen att se djurarter. Så börjar med leoparder. Ja, för det är det som man vill se, eller hur? Precis. Och där vi har sett mest leoparder, det var i Vilpatte. Börjar bli lite uttjatad nu med Vilpatte, men vi fick chansen att se 3 leoparder. En var jättenära. Vi såg den när vi backade. Står den bakom busken där. Eller bredvid busken. Och bara kollade på oss. Och vi bara kollade tillbaka. Och sen så insåg den att, ja just det, jag ska inte vara här. Och vi bara, ja just det, kameran. Sist på denna är ju då Uddevalla, va? Ja, för där finns ingen leoparder. Nej. Eller vi tror inte det i alla fall. Eller jag vet inte. Och sen har vi då Jala som känner till deras leoparder. Men då såg vi bara in i slutet som låg och sov på vägen. Och vi bara, ja, vi sätter leoparder i alla fall. Precis. Men det var inte lika fina möten. Nej, för då kom ju alla jeepar och skulle liksom rädda upp sig för att se den här stackars leoparden som ligger och sover. Ja, så det var typ så här, ja, först var det bara kaos med jeepar. Sen var det typ en kö på typ så här 50 jeepar som skulle fram och se den här leoparden som låg och sov på vägen. Däremot så finns det ju väldigt många elefanter i Uddevalla, va? Ja, det är det vi kände för. Mm, för vi kom väldigt nära elefanterna där, ja, också. En hel elefantfamilj. Ja. Och då kom vi också helt själva utan massa andra jeepar. Och sen Jala kom på andra plats och Vilpatte på sista. Ja, för Vilpatte såg vi bara en elefant. Mm. Men det var däremot rätt fint, den vi såg liksom. Vi såg den göra typ hela sin ritual. Mm. Det var lite mysigt. Det var mysigt. Och fågelarter, det har de gått om i typ, ja. Alla nästan. Alla, ja. Nationalparker i princip. Ja. Men vi har ändå rangordnat dem som Vilpatte som första plats. Jala på andra plats. Mm. Det var också rätt mycket fåglar där. Och Uddevalla var också mycket fåglar, men kom på tredje plats. Ja. Men fåglar finns överallt. Ja. Men däremot, reptiler. I alla såg vi en riktigt stor krokodil. Som var rätt nära också. Som bara låg och solade. Ashäftigt. Och alltså, varaner var ju överallt där. Så då har vi då Jala, Vilpatte såg vi också en del varaner i. Och sen Uddevalla, va? Sen har vi också en honorable mention om man vill se reptiler. Finns det också river safari man kan åka på. Men det är ingen nationalpark, så det är inte med i våran review. Men det är bara så en liten tipp. Och sen har vi apor, och vi fick ju se jättemycket apor i Vilpatte på rastplatsen där. Det fick vi även i Uddevalla, som då hamnade som tvåa på detta. Mm. Och sist så kom Jala. Ja, men apor finns också lite överallt. Och sen sista djuret. Det finns ju också en sorts slothbear kallas det, som finns i Sri Lanka. Som, det finns i alla nationalparkerna. Men vi såg ingen i någon park. Nej. Så vi kan inte rangordna någon där faktiskt. Nej, de är tydligen väldigt skygga. Ja. Men då kan vi gå vidare på alla nationalparkerna. Så stannar vi och har en liten paus. Och då vill vi rangordna rastplatsen. Mm, precis. Och Vilpatte var ju storslaget. Alltså det var jättemysigt med alla borden och alla stolarna. Och alla aporna. Och alla aporna. Och så kan man gå ut på en liten bro vid sjön. Ja. På andra plats kom Jala. Det var väldigt fint där. Men när vi var där så fanns det ingen toalett. Men de ska ha öppnat upp den nu. Ja, precis. Så det var en rastplats som inte riktigt var färdigställd. Men åker ni nu så borde den vara färdigställd. Och Uddevalla kom sist på grund av att vi inte riktigt fick se rastplatsen. För vi åt aldrig lunch. Nej, för vi åt bara frukost där. För då tog vi bara sån halvdagars safari. När jag var i Uddevalla. Precis. Och det är ju ett tips. Ta heldags safari. För att det skiljer inte så mycket på priset. Nej, precis. För att den stora kostnaden är ju inträdet för alla turister. Och därav så är det lika bra att ta heldags safari.
för då betalar man bara lite mer till guiden. Ja, och då är det mycket större chans att få se fler djur. Ja, för då ger man guiden mer chans att kunna hitta djuren. Precis. Yes, och slutligen har vi då mat och guide. Och ja, vikten för att, av det. Ja, för att guiden är den som bidrar med maten. Så att vi slänger in det på samma där lite. Mm. Och våra favorit var då återigen Vilpattu. För vi gillar hur framförallt jeepen också var utformad. För man satt liksom runt guiden istället för att ha guiden framför oss. Ja, avskärmat med ett fönster liksom. Ja. Så både Jala och Dvalava så var avskärmade från guiden. Så han var tvungen att skrika ut genom fönstret. Allting han skulle säga. Och guiden var ju väldigt bra som vi hade också. Det är ju väldigt viktigt att ha en bra guide. Ja, så det är nog det viktigaste safari-tipset. Se till att hitta en bra guide. Ja. Och vi kommer ju såklart skriva ner det här i profilbeskrivningen. Precis. Mm. Så nummer till båda guiderna är även i Jala som är nummer 2. Också en riktigt bra guide. Men jag tror att han hade gynnats mer av att ha en annan sorts jeep. Så att han kunde prata mer till dem han åkte med. Mm. Men han var också väldigt kunnig och bra respekt för djuren hade ju alla våra guider. Mm. Det var väldigt fint att se. Mm. Och sen Uddevalla hamnade sist. Men ändå rätt bra mat tycker jag på alla tre ställena. Mm. Så inget alls att klaga på faktiskt. Nej. Men guide, jätteviktigt. Ha en bra guide. Ja, precis. En guide, han ska vara kunnig, köra bra och ha respekt för djuren. Mm. Så tack för att ni har tittat på den här videon. Följ med till nästa gång för då är vi i Ella. Där vi befinner oss just nu. Ja, och nu ska vi åka det kända tåget som alla skriker om. Och vi ska också åka på massa djungeläventyr med skoter och förhoppningsvis se ännu fler leoparder. Så nu kan ni själva avgöra vilken eller vilka av nationalparkerna ni vill besöka. Tack för att ni har tittat. Välj rätt guide.